Västerhaninge Nynäshamn. Observera att vi inte stannar i Jordbro. Vi går och sätter oss i hämtan extra. Vad var det? Ah, det var fan vass. Man har inte tänkt att trycka på mig jävla skit. Jag trodde det var så hål typ här du skulle. Nej. Det är bara såhär, utan såhär och sånt. Tror man skulle få bli blind om man skulle bli såhär. Ah, vi körde någon där. Jag visste inte. Ja. Den där fågeln, den spände fast den. Ja, fågeln är lamba. Tåg
Tåget fortsätter mot Nynäshamn, dörrarna stängs. Kommer inte stå. Jag vet inte. Okej, okay, kanske bättre om sitter där och inte visar innan.
Nynäshamn.
power. Yeah. Jaha. Ja, det funkar inte. Yeah.